Tjena allihopa och välkommen tillbaka, jag heter Mr. Stoltz. Tjena alla svenska sneakerheads, hur är läget idag? Vad har ni skaffat på senare tiden? Jag har en liten annorlunda produkt till er idag. Jag blev kontaktad av ett företag som heter Soul Science för 2 veckor sedan ungefär, kanske lite mer. Så sa de det, hej vi vill skicka en liten sak till er, vår senaste produkt. Så tänkte jag, varför inte? Skicka den till mig så kan jag kolla på den. Så tyckte jag det var en liten annorlunda grej, så kände jag, varför inte göra en liten snabb recension, review över den. Så det är så här den ser ut, det är en liten så kallat, inte AD toalett för dina skor, men man kan väl typ göra den jämförelsen. Det är en liten spray, pumpspray, som du sprayar in i dina sneakers för att, så att de gör så att de luktar bättre. Där finns ju en massa andra märken och grejer som gör liknande saker, men det är mer för att skydda den. Den här är mer för att ta bort lite av doften och bara snabbt kunna spraya, låta det stå en liten stund och sen luktar det riktigt gott. Så det kommer så här, det är en svart flaska, vit, silvrig topp och det står Premium Fragrance Shoewear Freshener. Det är mot samarbete med en kille som heter Jumpman Bastek. Och den här flavorn, som sagt, eller fragrance, är Midnight Cherry. Och jag vet om att amerikanerna är väldigt glada för allting som har med cherry att göra. Jag gillar det, men kanske inte den absolut bästa doften. Det finns ju andra saker, andra dofter som jag kanske tycker är ännu bättre, men den doftar ändå riktigt bra. Så det som man får med i förpackningen är en lite sån här Soul Science klistermärke där det står Jumpman Bastek. Och man får även med en liten meny. Yes, så de har en liten blandade grejer. Den här kostar till exempel $18. Jag kommer att lämna en länk nedanför om ni vill gå in på deras hemsida och beställa någonting eller bara kolla över det. Så de som finns är Cool Watermelon, Future Fresh, Astro Punch, Candy Kanye, Tropicali, Midnight Cherry, den här. Och sen finns där G Leather, också en väldigt, väldigt dyr för $650, Galactic Ice. Det ska vara 1,5 carat av diamonds. Inte riktigt vet vad det skulle vara till för, men det är väl mest bara, har du pengar, du vill bling-blinga på något sätt, så har de det i alla fall. Så allting från $15 upp till $650. Jag hade inte köpt det. Kanske någon där ute, men inte jag. I alla fall. Så här har vi den. Det är Midnight Cherry. Den är på 59,1 milliliter. Och det står att man ska skaka den och vara i ett rum där det är lite välventilerat. Och man ska spraya 3-5 gånger i skon. Och så ska man då låta den lufttorka och sen kan man börja använda den. Så om vi tar ut den så känner man direkt en kraftfull liten doft av cherry, som sagt. Ska vi se här då. Så 5 stycken. Man ska hålla den upp och ner. Jag vet, de här är riktigt skitiga. Jag borde rengöra dem. Jag hade på mig de här på den här 90-talsfesten i Malmö. Men det är någon som var där i alla fall. Bara en liten sidogrej. Varför de är så skitiga. Det var ledigt en dag. I alla fall så man ska spraya 35 gånger. Så jag tänkte man sprayar lite grann in mot tåboxen i mitten och så längst bak. Så vi ser här. 1, 2, 3. Vi tar 4, det känns som det är. Och direkt så känner man den här doften som kommer på en gång. Så det är verkligen parfym för dina skor. Så de som luktar riktigt illa, så har du den här att kunna spraya dina skor med. Så att de luktar mycket, mycket bättre. Och ja, all den där lilla funkiga doften som jag hade innan är helt klart borta. Och nu doftar det bara cherries. Det doftar ingenting annat alls. Så det ska bli intressant att se hur de här hur de håller i sig med tiden. Om man kan spraya dem nu, kommer den här doften försvinna inom ett tag, eller så kommer den vara kvar jättelänge, eller hur det nu funkar, det vet jag inte än, för det här är helt nytt. Men det enda jag kan säga är att allt det där funky är borta och nu doftar den jättegott. Cherry, kanske inte min absoluta favoritdoft, men ändå nice. Jag hade kanske valt ett annat lite mer limeigt eller jag vet inte, citronaktigt, citrus, whatever, någonting. Men jag kommer i alla fall lämna en länk, vad säger jag till en länk? Det är bara för jag blandar ihop det här engelska och svenska ibland. En länk till deras hemsida ifall ni vill gå in och kolla på det.
$18 kostar det. Och jag tycker det är en schysst grej, en liten enkel sak om ni vill ha med det när ni är ute och reser eller någonting. Ni bara känner att nej, nu doftar de lite väl. Färdigt, så nu doftar de gott igen. Ja, och redan nu om jag känner inne i skon så är den är lite fuktig fortfarande, men det tar en liten stund innan det torkar. Så jag tror om ni ska gå ut på någon fest eller någonting så spraya dem, låt dem stå en liten stund och sen kan ni ut och gå och de doftar gott. Så allt det där funky, om ni ska på en date eller liknande och ni vill verkligen ha de där riktigt grymma kicksen och de luktar inte så bra, spraya lite, låt det stå en stund, gå iväg, så kommer de dofta gott i alla fall. Grymt! Så det var allt, jag ville bara göra en liten snabb recension på den här Jump and Bostic collaboration med Soul Science. Och den här heter Antidote. Det finns en massa olika grejer som sagt. Så tack för att ni tittar. Och det är alltid roligt att se fler och fler sneakerheads på den här kanalen. Och glöm inte att lämna en stor tummen upp. Jag älskar de här tummarna. De här tummarna visar att ni diggar videon, att ni tycker om det ni ser och att ni vill se fler videos som det här i framtiden. Också, som sagt, jag släpper nya videos, sneakerhead på svenska varje vecka. Kanske kommer det bli fler i framtiden, har inte riktigt bestämt mig än, men jag tror det kommer bli så. I alla fall, stor tummen upp, klicka här för att följa mig och här för fler sneaker unboxing på svenska. Så tack för att ni tittar, ha en grym helg så ses vi nästa helg igen. Ha det grymt!